Flotjene var vundna stång av kampstæl i det. Nu 15 år gamla atlanen til førje handelsskola bygja delta kampstælen kommet så lengt er skolabygningeren i Rastur. Nudja handelsskolen av kampstæl nu liver, nu verur stekka åren meira veri byggt, men samstundes verur arbeidt via letja FHS-utbyggvingsna til flere plass. Vi började som det första och skolan blev byggt här i skolan här. Så det var rätt spännande. Skolan började på klassen och var flottar här till och så. Var fyra, mitt i var det som var. Så det var allt avslite och ja, det var också. Så det omstående var några helt ärar. Internet var till, mobiltelefon var till. Så man var upptäckt några sådana rörning kan så bara fokusera över. Det är snäck elementer som kunde förstöra och så sådana. Jag nämnde mest brötter. Var mer friare i det. Våra bättre att spela och allt det där. Men annars hade inte skolan här i Brötternek. Så som man också om karmarna så som skolan ser ut så är det inte. Han är väl helt in i måntliga skolan här. En av som jag alltid är att det är så att sälja till att nätet kommer in i skolan. Det hade vi inte först och främst någon. Tältet var gott nog, men det har vi trådlös samband så det fanns det inte. Och det är något som mest i skolan är jag nu. Så det var finaste slägning av skolan. Hade brillorna var stora så att det alltid och voja boxer och voja blusar, kleina var vojare ta. Nej, det var ta långt kvar ganska. Så steinvaska boxer där som blåa och kvita och så. Ja, jag syns det är det som